Efter att ha skapat ungefär 3500 hamburgare av högrevsfärs, nötfärs och allt det där, ja ni kan den, så kände jag och Joppa att det var dags att steppa upp vårt game. Vi sökte runt lite och letade efter det dyraste köttet vi kunde göra hamburgare av. Efter lite letande så hittade vi Wagyu, kossan, eller Wagyu, jag vet inte hur man säger det. En kossa som kommer från Japan om inte helt fel, den blir masserad, den får dricka öl, lyssna på musik och ja, den blir behandlad väldigt bra om jag ska vara helt ärlig. Köttet på den här kossan skulle då vara det dyraste i hela världen. Och det här kände jag och Joppa direkt, att det här måste vi testa. Nu gör vi här. Den här hörnan igen. Lite tändvätska tycker jag väl ändå vi ska. Du får välja här. Du gjorde ju... Just det, här. Det ska ju vara, elden. Det ska vara så kemiskt som det bara går. Ah, what the fuck? Förnybar tändvätska. Nej, det är den. Det här ser ju livsfarligt. Röd sprit. Det här är liksom lila Sprite. Och så står det liksom på finska under. Då vet man att det här är bra skit. Det här kan man dricka i alla fall. Spisbränsle. Ska vi verkligen ta den billigaste tändväskan till det dyraste köttet? Vi ska ändå bara marinera kolen liksom. Alltså annars blir det ju liksom röd spriten. Men det är typ inte ens till för det. Här är ju det här är ju till. Fönster. Det här. Det är typ till för det här. Det bio betyder väl så här miljö. Ja, exakt. Den är ju grön. Det här står det ju ingenting om någonting sånt. Det här är ju bara ren billig tändvätska. Ja, då kör vi det. Och det står på finska här också. Ja, köp en sån. Ja, det här verkar vara nya grejen liksom, att det bara är briketter. Kol finns inte. Men jag var ju som snubbe där i Kristianstad, han blandade ju kol och briketter. Ja, visst va. Det är en vettig idé. Då får man ju både den långsamma och snabba bränningen. Precis, lite som kasin och vassle liksom. Kasin och vassle. Ja. Förspel och knull liksom. Vi är på jakt efter en burgarsmashare som vi ska smasha själva burgaren nu då. Men ja, den här är typ bra. Det här är ju nödfallet. Alltså, det är... Fast helt ärligt, den här borde vi typ köpa. För jag har bara stora kastruller hemma. Det här är en bra kastrull alltså. Den här gör sin grej. Så vi ska smasha burgern med det där. Osthyven är inte dålig. Det är inget dåligt alternativ. Nej. Det, nu, någonstans måste vi sätta gränser. Det är dina favoriter. Jag tror det. De här brukar hålla ihop ganska vad bra. Vad tycker de folk som... kör frisk och bröd. Men det är ju liksom lite nybörjarstadiet i ens börjgörande. Man börjar ju alltid här, eller ja, om vi ska gå ända tillbaka, man börjar ju här någonstans. Och sen går man till vidare, och här liksom börjar man bli något typ av självutnämnd professional. Tills man inser vad fan jag har gjort hela mitt liv. Och då kanske det blir potato bonsen eller briochen. Men det är här man ska hamna upp i slutändan. Kör vi då? Vi vill ta potato också då. Bara så vi har liksom något till att leka med. Och det är 21% mindre plast också. Applåder för det. Nu har vi det. Nu är det dags. Vi ska göra extremt lyxiga burgare. Så vi ska liksom ha typ det dyraste köttet som finns. Men man behöver inte... Ha licens. Licens. Kan man göra burgaren också? Ja, det är ju antikor. Det går ju. Den ser vacker ut. Den ser jättevacker ut. Mycket fett. Ja, men det är ju typ prisvärt. Köp en kossa. Vill du köpa en kossa? Ja, men av 15 lax på en kossa. Stycka upp skiten efter något år. Och så har du mat några månader framåt liksom. Och då får du liksom välja själv bara, ah, men jag tar den där liksom kutt. Eller? Osten är ju viktigt. Jag har en ganska bra ost hemma, men jag vet inte om jag har mycket kvar den. Så vi köper lite så här nödost här nu. Men vi vill inte ta bort smaken från köttet. Vi ska ju vara ganska neutral. Ja. Lite så. Så att den här kanske ändå blir vettig, eller? Tro fan det. Vi kör en sån här bara för att. Bara för att hålla sig neutral liksom. Vi kör den här också, eller? Vi kör en sån också. Slänger på en sån också. Det blir en hel... Alltså det här är liksom sommarens börja-video. Ja, det här är... This is it. Vi borde liksom köra... Du vet så här JLC och boys som kör så här... jag pekar på det här. Oj, det var en tv för 50 000 liksom. Ja, vi borde köra så. Fast med ingredienser på vår burgare. Så att det kanske blir liksom bonjouren på början. Om man har otur liksom. Varför kör vi det här? För att vi ska hålla det neutralt. Vi ska inte ta bort smaken från köttet. Så vi tänker majonnäs. Bra med fett, lagom klibbigt och ja, ta inte bort smaken. Exakt, det är det. För det här köttet är, vad jag har hört är liksom, du ska inte ha för mycket sås och grejer som tar över smaken på köttet. För då förstör du själva upplevelsen. Så vi vill ha, ja men exakt, en neutral touch. Ja. Majo är perfekt. Fett så här, nice light så här. Det var lite dunderlightning. Ah. Kronärts. Kocka. Från Kron. Kron. Vet du vad det är, kronärts kocka? Nej. Driver du? Nej, vad är det? Nej, lägg av! Nej, jag skojar inte! Det är en frukt, grönsak, någonting. Ja, och vet du vad den där jävla slangen är för något då? Det här? Ja. Sardeller? Ja. Det är ju fisk för fan. Ja. Nej, men hallå, lägg av! Jag skojar inte! Nej, men vad? Driver du? Nej, jag driver inte! Du vet inte på varken sardeller eller kronärtskocka? Nej! Jag lovar att någon som kollar på det här inte har en blekaste heller. Okej, lägg i kommentarfältet.
om ni vet vad krok. Nej, jag kan skämmas. Jag kan skämmas. Jag kan se det. Jag är ledigt nu. Jag vet inte vad det är. Fan, vad stelt. Vad det är? Nej, är det jo, så? Men krok, ja, men lägg av. Är det så? Det är ju vanligt. Har du ätit det? Min flickvän gillar det där på grillen. What the fuck? Vi ska ha något nice salt liksom. Inte Ica salt, bara nice salt. Vi tar lite lyxigare salt, så hämtar vi liksom Ica ost. Det känns ju bra. Vad går det här kalaset på, tror du? Jag tror vi landar på typ 2 500. 3 kanske? Nej, 2. Nej, 1 700. 1 700. 1 700. 2 100 säger jag. 2 300. Jag vet, jag var helt offas. Jag underskattar kustans kraft. Om du undrar varför jag går mina chillskor så här med strumpor, vet du hur mycket hate jag fick för det? Fan, du har fan bra tår alltså. Jag tycker det. Ja, en bra tår. Riktigt bra tår. Ja, tack. Nej, men det är fortfarande efter mina 100 000 steg challenge där som jag inte klarar. Det är jävligt ont fortfarande. Eller inte jävligt ont, men det är så här, det blåser under fötterna. Fötterna blir så jävla klämda när jag varnar dojer, så jag kan inte ha det. Sen var den vägen. Ja, ja visst, men det är ju jävligt bra skit alltså. Du kan ju slå ihjäl någon med det. Det är bra. Jag måste bara först säga, alltså till någon människa som produktutvecklar den här då. Vad är tanken? De har ett band här, så det är liksom, ja men dra i den. Men fucking... Ja. Utan att tappa fingrarna. Och då hamnar man liksom här någonstans. Sådär. Och sen så bara... ramlar allt ut. Hur tänker de? Om man öppnar ju en sån här liksom 2 om dagen liksom. Så det är inte frukost än till middag. Exakt. Vi kör alla eller? Eller hela? Alltså det ska ju bli varmt. Ja, det ska bli varmt. Vi har ju bara briketter att jobba med nu. Jag tror inte jag kollar hemma. Jag kollar inte ens där nere. Men det här borde... Eller ska jag kolla om jag har koll? Nej. Sådär. Då har vi lunchpåsen. Fan, vi har ingen middagspåse tyvärr, men det här får funka. Och vi kör ju kolgrillen idag, vilket är kul att se, för den har inte varit med så mycket nu på senaste. Det var väldigt länge sedan. Jag blev ju taggad i en sån här post på Instagram av några att en viss person som var så här, de som grillar på gasol, och så var det en viss person som grillar på kol. Och då taggade mig gasolpersonen där, och han var ju inte nice liksom. Det är extremt manligt att grilla kol. Ja. Fortfarande. Alltså, att köpa en kolgrill för 20 lax, det är liksom... Någonstans där vill man ju hamna i livet. Ja, då så. Då är det viktigt här att man marinerar kolet rejält va. Och, så det är bara att spruta på så här, se till att det kommer på alla. Gärna halva flaskan, det är bra. Och sen ska det ju, vissa säger att det här ska sjunka in lite, men det hinner ju sjunka in om man tar halva flaskan, liksom, det som man först tog. Sen vill du ju gärna liksom, när du har tänt på och det brinner, då vill du gärna kunna spruta på lite mer. För att exakt. Få den där flamesen. Exakt, sen så en lite disclaimer där, men det... Man vill inte brinna upp så att säga. Så man får vara lite försiktig om man ska vara lite mogen i det här. Ja, vi har ju varit med om ett och annat. Exakt. Men du går in på detaljer med. Jävlar, du lägger på flera där. Ja, men liksom liten jämn. Sprider ut jämn glöden liksom. Eldfördelning här va. Ja ja. Så, nu ska vi nog se att det där tar sig. Vi har ju ett problem. Den där. Jag har ingenting med det här, det är Sampe, alltså jättebra idé med stekpanna. Sen att han stekpanna med träskaft på grillen är ju, fan, nu tar det. Oh jävlar, nu kör vi. Satan gubben. Men det här nu. Bra. Den här lukten, den här doften. Ja, det där kemiska. Ja, det där kemiska, det var inte igår. Men vi får nu snabba på lite, vi har ju den här då. Jag köpte den här rackan. Det är köttkvarn som vi kommer behöva använda oss av idag. Så jag tänker att jag hoppas den är färdigmonterad och det är bara tuta och köra. Annars har vi ett problem. Och här ligger liksom wagyu-köttet bara på golvet och... Wagyu. Är det wagyu eller vad säger man? Wagyu. Ja. Wagyu. Den var inte färdigmonterad någonstans. Jag sa till Sampe, vi ska montera den här först så att vi inte lägger all kol och sen fjuta på den och sen... Märker att, oj, den måste monteras, men... Två amatörer försöker göra bra burgare. Del 1! Vi vill att det ska komma ut så här snuskiga korvar. Men kolla, om man sätter på typ som den där. Det är ju typ om man vill ha annan typ av kött, antar jag. Och det vill vi inte ha. Jag tycker att vi... Om vi ställer upp den här då, där får vi bli vår gap. Ja, det är den vi har tid med, helt ärligt. Ja, exakt. Vi är inte det här liksom. Vad är planen här? Det är för mycket olika steg. Nu är den klart. Nej, men helt ärligt alltså. Helt ärligt, nu ser den ut som på bilden. Alltså jag tror bara du byter ut själva stycket här. Vi skulle typ kunna byta ut den här för den är lite tjockare. Vi fick igång den på något jävla vänster. Den verkar funka. Jag vet inte om vi gjort det helt, men det är alltså 80% av delarna ligger kvar där borta. Vad har vi här då? Högrev. Jag vet inte, men jag antar att vi bara kuttar upp den här jäveln till liksom bitar som går att trycka ner. Mm. Eller hur?
Ja, exakt. Bara så här. Du kan ju köra lite längre remsor nästan, helt ärligt. Så om du kuttar typ så, tror jag. Ja, du tror på den alltså. Ja, av vad jag har kollat på YouTube. Ja, okej, bra. Jag är jävligt inspirerad av Guga Foods. För er som inte känner till honom. Det är en riktig konung som gör jävligt bra burgare bland annat. Och han har typ exakt en sån här rackare. Och han är alla möjliga typer av burgare. Så det är han egentligen, jag är lite fanboy av och jag är liknande burgare. Det var frågan sånt. Vad sa du? De här bitarna, har man med sånt? Ja, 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 ja. Självklart. Mm. Okej, okay. Sätter man på den innan, efter? Jag tror man... Det låter inte bra! Det var fastnat! Jag vet inte vad det här är, men jag antar att vi ska använda den här för att trycka. Det här är inte en tryck, du vet inte vad det är. Oj! Nice! Men jag gillar inte den där korvan. Det är lite snygga. Det var det för lite i, tror jag. Så om man liksom trycker lite så här. Ja. Ja, nu. Det här var nice. Det här blev oj jävlar. Okej, fan vad taggad jag blev. Ja jävlar. Vi bara freestyle igång. Vilket jävla rus. Ja, den bara körde. Jag blev lite rädd i början när han gjorde skumma grejer, men okej, perfekt. Okej, nu har vi högreven där. Nu gjorde vi fan allt, men det är skitsamma. Sådär. Sen kommer vi ställa på den här grejen, gjutjärnet, på själva grillen. Och jag vet, den kanske brinner upp nu. Vänta, kan vi bara ta en sekund för den här? Åh jävlar, får jag se! Alltså, det här är ju fan insane. Jävlar! Det här är helt galet. Fattar du att jag ska upp den här på grillen bara som den är? Jag blir lite små tänd på det här. Ja, alltså. Ja, men jag fan! Ska jag bara låtsas som att jag vet vad jag gör liksom? Ja, kör. Okej. Okay. Ja, men så här, det här har jag gjort 1000 gånger. Så jag är stenkoll på om jag gör det här. Man har ju benet här då. In här. Så här, nej, så här va. Man går in här, fan. Ja, men jag tror fan du gör rätt helt här. Jag har sett på så här, vad heter den? Salt-grabben. Där, så här. Tar vi den. Jag glömmer inte att klappa till här. Fast det här kommer, ja, jo. Titta på det här! Alltså, den där ser är ni? Så... Ja! Kolla! Det här är Wagyu, eller? Wagyu's meat? Yeah! Det är sån jävla så här, du vet, Yu-Gi-Oh-kort. Oh my god! Alltså titta! Nej. Alltså nej nej, jag går igång på det. Det här är helt jävla sjukt! Grejen är, tydligen, fettet i sån här, den här typen av köttet, Wagyu-köttet. Jag vet inte om jag säger Wagyu rätt, jag säger förmodligen fel. I alla fall, fettet ska tydligen smaka som så här sjukt smör tydligen. Så fettet är tydligen det som är det sjuka i köttet. Om vi jämför, här har vi vanlig högrepp, eller finare högrepp till och med. Och här har vi det här typen av Wagyu-köttet. Och sen nu kommer vi till Wagyu. Oxfilé. Ja, exakt. Typ att man sparar den här och bara har det på sängen eller ovanför sängen. Alltså det här är liksom, när det bara drar, det är liksom, det är så mörkt. Alltså det är så mörkt det här. Det är så här, det är skönt att skära igenom. Ja, alltså det är skära igenom smör. Här har vi då oxfilén. Okej, okay. Så det är stor skillnad på hur det ser ut. Här har vi då den billiga, eller billiga, en finare högrevsvariant. Ser ut så där. Sen har vi den här rackan som är en... Det kallas tomahawk, det är bara för att benet sitter kvar på en entrecote. Och det här är liksom oxfilén, vägkött. Så den är lite mörkare.
Den här tror jag nästan, den här ser typ godast ut. Den här blir mest fett på den här, ja. Den här är ju smälta. Jag tror den här kommer vara bäst av alla, om jag ska vara helt ärlig. Tanken under hela här var att göra smash burgers. Så vi skulle liksom göra bollar av köttet. Men det tänkte inte vi på här. Så här börjar vi liksom krama ut köttet och göra liksom puckar av det. Och det märkte vi lite senare var helt fel. Men här står vi och kramar burgare och tror att vi ska, jag vet inte vad vi tror att vi ska göra. Men herregud alltså. Silver 1, det är fan det vi. Ja men nu händer det. Lite salt, peppar. Nej, bara salt. Bara salt. Här var en smasher. Jättebra. Alltså jag la på lite olja nu här på det här gjutjärnet precis. För jag hörde att man ska göra det i början. Men det blev bränt direkt. Alltså... dragit en inzoomning på den här. Handtaget, skitsnyggt. Är det för mycket salt där? Jag tycker det är perfekt. Typ. Det är jättefint. Ja. Alltså, verkligen. Testa lägg på ett bröd på stekjärnet där. Får se. Var den klar direkt eller? Ja, det är fan bra. Där fastnade en brödbit på kanten liksom. Ah, det är så varmt! Ta. Ja, nu luktar det lite bränt bröd här. Nu är det unboxing då. Det här är vår smash. Det här vi jobbar med då. Smashen. Vi väntar lite här. Och det var nu vi insåg att vi är fan dumma i huvudet. Hur ska vi smasha den här? De är ju... Nej! Vadå, då får vi bara göra bollar. Snabbt in nu. Snabbt, vi ska göra bollar nu. Vi kan inte smasha puckel som redan är... Eller om vi bara klämmer upp de här. Nej! Nice, det sitter en geting på wagyu-köttet. Jävla fucking äckelgeting. Välkommen till Sampes och Joppes grillstolar. Vi är proffs på det här vill jag bara säga. Ska jag smash burgers? Ja, då ska man då platta till dem. Alltså att ingen av oss kom på det. Hur stod vi gjorde det? Jag tänkte bara, men vänta. Den här stek... eller kastrullen är fan för liten för de här då. Alltså bara... vänta lite där. Och sen så bara här då, lite för att man ska vara lite... educational. Bara rulla upp den lätt liksom. Nu ska vi bara... panik. Hur ska du få ut det där i frågan? Tja, här så välkommen till skolan där vi lär er allt om... Jag tar en boll sådär bara. Åh, vad du hjälper till! Jag kommer olja den här då. Så att det inte liksom fastnar. Kanske är lite snuskigt, kanske är helt fel. Men det är bara någon tanke som slog mig i huvudet. Och Joppe tyckte de var bra så. Alltså nu kör jag här. Ja. Ah, vad var! Fuck! Ge mig handsken! Ja, det är bara tryck ner den där skiten. Åh! Oh! Ser du nytan? Vart är det här? Höger. Alltså. Oh my god, alltså what the fuck? Ja! Får jag förlisningar? Ja, jag har med alltså. Gör det grej. Gud, för fan nervös jag. Det här är liksom, mitt liv hänger lite på det. Alltså, det är, vet du, känslan att smasha är fan god. Fixa bröd. Den här stekpannan var torr när vi lirade. Jävlar. Det är så mycket fett i den här kostan. Jag tror jag måste även med den. Jävlar. Ost. Oh my god. Alltså, fucking god. Alltså, this is... Va? This... Nej, här är... Nej, men jag... Vi har inte... Alltså... Kolla bubblorna! Nu kör vi den... Alltså... Den dyraste jäveln här. Oxfillen. Nu flyger han. Ja. 3, 2, 1. Åh, vad fan på knäsafiken. Ja, det där är ju förut, ja. Mm. Oh, ja. Det här är ju rekord för att komma till. Den är liksom karamelliserad. Alltså egentligen ska man typ hälla lite vatten här under. Ja, det har vi inte här. Oh, ja. Okej. Det är så sjukt. Okej, det vi kommer nu är att vi kommer skära upp. Jag tänker att vi skär upp en av varje. Så testar vi. Mm. Så
ser om vi känner skillnad liksom. Ser ni min panna? Mycket lökar. Ser man? Vem? Kanske. Du ser det i IRL va? Jag ser det i IRL. Det är jättesvettigt. Okej, nu testar vi entrecôn. Men oj. Oj jävlar. Vänta, va? Känner du vad rinner? Ja. Oh, vänta, va? Oj jävlar. Men, va? Det här var sjukt. Det är som att käka kött blandat med olja liksom. Ja. Den bara rinner. Ja. Det är som vatten som bara... Det här var helt sjukt. Va? Det här var helt sjukt. Det här var helt sjukt. Det här var galet. Åh oh, fy fan. Vänta, va? Här har vi då högreven. Här då högreven, exakt. Den ser ut så där. Där ska vi då vara den lite billigare varianten. Så jag tror den kommer bra ändå. Vi kör. Nu kände jag mer så här klassisk burgarsmak. Men den rinner inte bra. Nej. Nej. Verkligen inte. Men den var inte dålig någonstans. Nej. Den var jävligt god också. Men den andra, den smakade ju såsig nästan för att det var så mört. Ja. Och bara okej. Det går snabbt där. Nu är vi på den dyra varianten, oxfilé. Mm. Ser du det här? Ja, den är sjuk. Alltså, det här ser helt sinnes ut. Skål. Nu, skål. Nu flyger vi. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, jäklar. Åh, oh, fy fan vad gott det var. Nej, vi måste göra mer alltså. Ja, vi måste göra mer. Det här var för fan gott. Vilken var bäst tycker du? Jag tycker nästan. Den första. Ja, entrecôn. Entrecôn. Den som var en fett klump. Mm. Den var... Jag sa det från början också, jag trodde det. För det... Men alla den var... Den var insane. Alltså, jag tyckte alla var jävligt bra. Ja. Men entrecôn var bäst, den vi åt först. Sen, du, sen den här. Ja. Och sen högreven. Exakt. Men... Fast dock, högreven var absolut inte dålig. Nej, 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 den var riktigt bra också. Men, alltså, den här i mitten här. Ja, ja, den entrecôn var galen. Alltså, den var... Ja, det där var inte lagligt. Ja, ja, vi grillar ännu mer. Ja, så gör vi kör. Jag tycker vi kör en dubbelpäte nu. Alltså, det här är den bästa steken jag någonsin har blivit på hamburgare. Någonsin. Alltså, 100 fucking dollar. Woohoo! Det är helt sött. De rörar. Om du tyckte förra hamburgaren var bra, kolla in på den här. Dubbelpucken. Åh, oh, fy fan vad sjukt! Alltså, va? Här. Här. Jag hoppar. Nej! Du tyckte det där var bra. Ja. En dubbel. Vad jag ska säga? Fy fan vad gott! Oh my god! Nej, det där var den bästa början jag gjort i hela mitt liv. Nej, jag sa för typ en månad sedan. Jag lade upp en video. Jag gjorde min bästa burgare. Avokado, vanlig högrevsfärsgrej. Men alltså... Det här är faktiskt bröd, majo, köttros. Ja, ja nej, men det behövs inget annat. Men saltet var perfekt också. Det var bra salt, Jobbe. Ja, jag ska vänta på den här dubbelmackan. Sen ska jag göra min video. Alltså, ser ni fettet? Som ni säger, den badar bara i fettet. Från köttet. Inser ni det? Det där är bara... Ja. Wagyu fett. Exakt. Och den wagyu köttet badar i det fettet. Alltså det är helt sjukt. Jag fattar vad folk menar med att det där fettet smakar smör. Alltså det gör det på riktigt. Jag vet inte, jag ska ta mig till alltså. Kolla. Det är så sjukt. Det här är helt otroligt. Ja, det var fan insane. Jag börjar sen gråta. Alltså, kan man spara den här och bara plasta in och bevara den? Alltså, jag ska vara helt ärlig med dig. Vi har fan skapat historia idag. För oss själva. Det borde nästan inte ens klassas som burgare. Nej, jag känner det. Det är liksom en annan klass. Det här är en annan liksom dimension av burgare. Alltså det jag vet på riktigt inte vad jag ska säga. Nej alltså folk tror att jag överdriver nu men det är det här är nej. Och ni får möjlighet att testa det här då. Gör det. Ha det Joppe. Det här gjorde vi bra. Det är jävligt bra. Det här blir nästan svårt att toppa. Ja tyvärr är det ju det. Tyvärr. Det är inte så mycket vad är det vi ska steppa upp med? Nej men vi snackade med hon i skärken där inne på ICA och hon sa ju att KB Wagyu kött.
kan man ju beställa in. Det tar typ 3-4 dagar. Mm. Det är liksom 4,500 kronor kilot. Exakt, det är nästa steg. Det är nästa steg tror jag. Det här var liksom 1,200 kronor kilot. Så det är liksom mycket dyrare. Ja, ja visst. Så jag tänker, om ni vill se en video när vi grillar det köttet och gör en burgare av det, då är det bara att skriva i kommentarerna. Nu kommer förmodligen folk göra det. Vi kommer behöva göra det någon gång. Ja, det är bara ringa ICA alltså. Det är bara att ringa ICA direkt nästan. Ja, KB-kött. Nej men vi snackar om det off camera precis. Jag vet inte riktigt hur man, jag kommer vara fett nervös när jag grillar det. Jag vågar inte fucka upp det. Nej, det är det. Och alltså, det lär ju bara smälta. Ja, det är som vi såg nu när vi lade ner den entrecôn, att det bara rann ju ut fett. Ja. Det var ju som bacon liksom. Att det, ja. Nej, det var värre än bacon alltså. Det var helt sjukt. Det bara sjukt. Det bara var fett i hela pannan liksom. Ja, det var helt sjukt. Alltså det här var på riktigt, alltså jag vill nästan säga att det var bland de bästa början jag ätit i hela mitt liv. Ja. Det var, jag vet inte vad som... Jag kan backa den. Ja, det du var kan. Helt sjukt. Och det var så simpla burgare men ändå så sjuka. Alltså det var helt sinnes. Nej, det var galet. Kul att experimentera lite. Kul att grilla. Kul att ha tillbaka på kolgrillen här. Tack, tack. Det känns riktigt bra. Ja, det känns bra. Fan nice. Vi testade en ny variant av en smash-variant. Det var mycket, mycket nytt idag faktiskt. Verkligen, vi experimenterade idag. Ja, det gjorde lite vi. Lite old school, lite new school liksom. Ja, new school. Ja. Skriv i kommentarerna om vi ska köra KB-kött så gör vi det nästa gång. Nu blåser jag som fan, även om ni hör vad jag säger. Jag är jävligt taggad på att göra det. Och en grej jag fan vill att ni hjälper mig med. Skriva om en bra ost man kan lägga på. För det är fan ett litet... Bröd också. Ja. Vad är favoritbröden där ute? För att bröd är svårt tycker jag. Alltså grejen är, om folk, ni kan inte bara skriva briochebröd, för det finns så många olika typer av brioche. Så ni får skriva liksom, ja men gärna skicka en länk liksom, Instagram eller i kommentarsfältet på YouTube, vad fan som helst. Vi vill ha det bästa av det bästa när vi använder just KB-kött, då kan vi inte dra och nej. Då kan vi inte köra ICA-ost liksom. Exakt, det är ofta det som separerar våra burgare från restaurang, det är brödet och osten. Så är det. Som inte riktigt finns på liksom ICA. Nej, vart fan hittar man det? Ja, verkligen. Hjälp oss. Man kan inte bara käka burgare och hålla på med såna här konungrejer utan att träna. Så nu ska vi då gymma. Jag känner att det är dags. Måste ändå hålla igång med mina 5-6 pass i veckan. Alex! Jag är med. Du är med. Jag måste ändå hålla igång med mina 67 pass i veckan. Så nu, jag passar på att ta med. Nej men så vi ska då gymma, det kommer nice som fan. Jag vet inte vad jag ska köra dock. Jag har årets träningsverk i rygg. Och jag har alltså typ lite i armsen och lite i bröst. För det är det jag har kört nu senaste typ 3 dagarna. Så vi får se vad det blir. Jag kommer fundera på det på vägen till gymmet. Men vi hoppar in i karen, vi gör vår grej. Idag kommer jag att träna exakt så som mitt gymprogram är uppbyggt. Och det är många som frågar mig bara, men Samuel, tränar du efter ditt gymprogram? Och om jag verkligen gör det? Och svaret är ja, det gör jag. Och det har jag gjort senaste tiden, väldigt länge faktiskt. Det är det jag kör och det är den träningen jag tycker fungerar allra bäst. Så det är det vi kommer köra idag. Dock vet jag inte vad jag kommer köra exakt, alltså vad det blir för muskelgrupp. Men som sagt, ska fundera på det nu. Vi drar till gymmet och gör vår fucking grej. Jag är redo, jag är fett redo. Vi är liksom, jag är konungkött i blodet som bara flyger runt här tillsammans med majonnäser och ostar. Så hur dåligt kan det här passet bli? Jag tror det kan bli jävligt bra i alla fall, nu kör vi. Baby, kan du skaka den? Hon kom till mig, hon vill inte... Vem fan är det som styr? Jag tänker att det kommer bli lite axlar och lite bicep, det är det jag tänker. Ja men det kan bli nice, axlar, bicep. Jag har inte ett sånt schema i boken, i mitt gymkommenklubb, men jag kommer customisa. Så de övningarna jag kör i schemat kommer jag köra fast i bicep och axelvariant idag. Och här har vi en riktig mutt som tror att han är någonting. Får jag se ett, en, dra iväg liksom lite snyggt. Motorn är kall, såklart. Det är BMW liksom, vad ska man säga? Off cam då, vi tar bara med ljudet. Nej, för nu kommer det snut där. Jag fan inte det. Kolla nu, den åker där uppe. Jag har inga dumheter. Fan taggad. Fan vad nice. Alltid innan varje pass och efter varje pass kör jag 150 kalorier på löpbandet. Jag ska då bränna 150 kalorier. Jag brukar alltid dra upp den här till max. Det är liksom lutningen då. Så vi drar alltid upp den till... På den här maskinen så kommer det upp till 18. Vissa andra är bara typ 15, vissa 16, vissa 17, vissa mer än 18. Men den här är 18 i alla fall, så vi trycker upp den till 18, ska vi se. Sådär, nu kommer inte det mer. Speeden brukar jag köra typ 5, ibland typ 5,5 beroende på hur jag känner. Nu har jag fortfarande lite blåsor på mina fötter från mina 100 000 steg challenge, så jag kommer ta lite lugnt idag. Men det tar ungefär 12-13 minuter och går de här, för mig i alla fall. Så det är uppvärmningen, ses snart. All right, vi är klara med uppvärmningen. 150 kalorier brända. Skitsmidigt. Tog mig 13,5 minuter då. Så första övningen vi kör, det är axelpress tillsammans
supersatt över det med militärpress. Kommer visa hur vi kör nu. Det är sådana här träningar jag kör hela tiden. Jag tycker det fungerar allra bäst för att få pumpen, smärtan. Det är det som ger mig träningsverken. Det är det som ger mig the mass. Det är så jag tränar. Tränat senaste året, ish vill jag ändå säga. Och jag tycker det är ett allra bäst resultat. Första setet är alltid ett uppvärmningssätt. Så det här var liksom, nu pumpar jag liksom på till 30 repetitioner bara för att inte gå på hög vikt direkt. Bli lite varmblod och så vidare. Sen kommer jag köra höja vikten nu och köra tyngre set med exakt det. Och det är sen vi kommer gå över och börja supersätta direkt efter. Så yes, ifall ni undrar. I don't wanna do shit today. I smoke too much, but that's okay. And I'll joke too much, I'm way too cynical. Smoke clinical, baby, I'm a cynical. I've been missing the old days. Don't see me dying of old age. Look back and you're giving a cold gaze. Made me think about it like the whole day. Det där är ett set. Det vi får in, det är 11-13 repetitioner. Axelpressen. Och sen vill vi få in 11-13 reps på militärpressen också. Vilket kan vara jäkligt tungt just den här övningen. Nu var det typ 20 reps sen står man där. Jag känner att jag var lite starkare än vad jag förväntade mig. Så vi kommer höja vikten. Det där var 20 hantlar. Det blir någon 25 år nästan tror jag. Och det är så här vi jobbar. Det här är ett set. Vi kommer köra tre stycken sådana här. Då är vi klara. Och jag känner redan liksom efter första riktiga setet. Pumpen redan där. Det bränner redan. Det är fucking dunder. Let's go. Unless I talk to him, I've been in my head for weeks. It's not too awesome. I've been feeling dead for weeks. When getting talked to, she been in my head for weeks. It got me nauseous. I feel like no one ever talked to me. Unless I talk to him, I've been in my head for weeks. It's not too awesome. I've been feeling dead for weeks. When getting talked to, she been in my head for weeks. It got me nauseous. Wild again shit. I feel like no one ever talked to me. Ibland så orkar man inte med de där 11-13 repsen. Det gick inte gjorde nu. Jag tror jag pallade bara 8 eller 9 reps. Och då brukar folk fråga mig, ja men vad händer om man inte klarar med 11-13 reps? Ja men då ska man sänka vikten och bara säsongen. Nej, det blev 8 reps. Det blev 8 reps. Men det där kommer du bygga upp, liksom bli starkare. All right, vi är klara med första övningen. Och det är liksom, det är 2 övningar, en övning. Det är så vi kör. Det vi ska köra nu är någonting som jag kallar flies. Det heter inte flies. Jag kallar det fly. Jag har mina egna namn på mina övningar. Det tycker jag är kul. Så det vi kommer köra nu. Den här vikten känns bra. Så vi kommer stå här. Håll oss i där. Bam. Så har vi den. Bam. 1, 2, 3, 4. Ni fattar. Vänder mig om efter jag är klar med mina 11-13 reps. Så. 1, 2, 3. Ni fattar. Direkt efter jag är klar med båda de två armarna. 11-13 reps. Då går vi hit. Då kommer vi köra med hantlar. Nu vet jag att den ena armen, axeln, kommer vara lite tröttare än den andra. Men det är så det är. Vi kan ju turas om att jag börjar kanske med höger arm där. Sen nästa set, då börjar jag med vänster arm. Vi fattar. Så kör vi den här. 11-13 stycken. Såna här. Egentligen så många man pallar med. För det kan bli tungt. Vi kopplar. Och det är så vi kommer att köra nu. Vi kommer att köra 3 såna här set. Så när vi har kört den och den. Med typ 10-15 sekunders vila emellan. För att jag går över dit till här. Då är vi klara med ett set. 3 sådana set kör vi. Let's fucking go. Friends are fans of me. Say your bitch, then I'll fuck her on a Santa pace. Yeah. I'm gonna grow, I'm gonna blow. Double planning, baby, I'm gonna go. Gotta enjoy your time now, cause in a couple of minutes you gotta go. Sorry, baby, don't take it personal. It's just conventional. I'm a beast, I'm too crazy, I'm an animal. Girl, why you talking? Girl, let you walk in. I don't worry about nothing, but I know you always tripping on something. You be wild, you be tripping, you frontin'. Bad bitches, I got like 4 of those. I just want blue, I don't want the green. Don't get caught like an almond.
next lane. Why you gotta do my heart like that? One more time, I got attacked. Once again, I got attached. One more time, no, one more time. Do this every time I see your face. I'm the one that make all mistakes. Klar. Med den här övningen, eller med satsen. Det börjar lagt på riktigt. Jävlar, jag orkade bara fan köra i slutet. 7 reps kanske, det brukar bli så i slutet av det här. Men det blir så jävla mycket. Alltså mina axlar brinner. De bränns nog utan någon. Det känns fett bra. Bra pump i dem. Jag digger det. Vi har såklart 2 övningar. Egentligen är det 4 olika övningar vi kör. Men jag säger 2 övningar istället, det känns skönare. Nu vilar vi lite. Sen kommer vi upp över till nästa grej. Nu kommer vi gå över till front shoulder som jag snackade om innan. Precis. Det vi kommer göra är att vi kommer supersätta också. Vi kommer supersätta en hantel som vi drar uppåt så. Tillsammans med hantlar så här. Bam, bam, bam. Nu är vi ensamma på gymmet så nu kan vi egentligen slita av sådana här. Men det kommer vi göra sen i slutet. För att flexa lite. Skitviktigt. Just know you can't get me back. Just know I won't get attached. Yeah, I will not get attached. Why you gotta do my heart like that? One more time I got attacked. Once again I got attached. One more time, no, one more time. Do this every time I see your face. I'm the one that make all mistakes. You gotta realize life's not great. Woo! Då har vi ett set och front shoulders. Känns bra som fan. Vi flyger, vi står och kör. Ingen vila emellan. Och bam är här. Stoppar då polisen. Stoppar då polisen. Ja, direkt från Jönköping bara glider in där jätterandom. Jag kommer köra 2 exakt lika banor som jag sätts till. Och ja, det kommer jag göra. Nu är det dags att köra bakre axlar. Vi är klar med front shoulders. All right, så det vi kommer göra. Vi kommer catcha ett sånt här rep. Jag vet inte hur den här vikten är. Skitsamma, den får funka. Jag byter ut den sen, men jag ska bara visa nu. Så det vi kommer göra nu först. Back shoulders. Vi tar det här. Håller det så. Backa hit. Den här då, den här grejen. Jag ska träffa ungefär där. Bam. Och dra ut. Kolla bakom mina axlar. Bam. Ut hela vägen. 11-13 reps där. Vi går direkt över hit sen. Luta huvudet mot sån här. Och köra. Bam. Bam. Man kan stå så här friande också om man ska säga så. Luta sig fram och bara. Och dra den här. Det är ett set. Direkt över hit. 10, max 15 sekunder vila mellan dit och hit. 3 sådana sets kör vi. Sen är vi klar med axlar. Jag kommer inte köra traps idag. Jag körde traps igår och körde rygg. Så jävligt mycket träning så jag kan trapsen. Och den här övningen, speciellt nu, den här då, känner man fett mycket av trapsen på. Så kan vara lite halvjobbigt. Men vi kör den då, det är skitsamma. Sen ska vi gå över till biceps. Och det är så vi rullar. Vi är helt klara med axeln nu. Vi skulle kunna köra traps, men som sagt, vi kör inte idag, jag kör det igår och babbla. Nu är det bicep. Jag kommer köra 2 övningar bicep idag bara. Ibland brukar jag köra hela armpass, alltså bicep och tricep i ett pass. Idag blir det inte så, idag kör vi axlar och bicep. Jag kommer köra 2 övningar biceps. Och jag kommer egentligen bara supersätta de 2 övningarna och det är så jag kommer göra. Men istället för 3 sets kommer jag köra 4 sets av det här. Så jag kommer supersätta hantlar tillsammans med stång. Kommer visa er vad vi gör nu. Vi kör bara, vi kör igång. Vi kör lite music, kör vi igång. Bickor och musik. Fucking leave it, alltså. Let's go. I shut up and laugh, I got nothing to say. Why didn't I see all the lies? You demon, you look at your eyes. You ain't poison me with all the lies. That's a sign to say goodbyes. I'm in love with the money fetish. I can only see green letters. She don't want me, she says she not ready. Can't let go, I'm refusing to let it. Second chance, I can't lose, got to win it. Put my heart on the line, I'm repenting. Sent the message, but I'm still unpending. If I'm losing, just tell me I'm winning. I'm in love with. Right, vi är helt klara med passet nu. Känns fett bra, axlar och biceps har varit idag. Jag är nöjd som fan. Ingen mage heller, det körde jag också igår. Jag kan räcka, alltså filma en magrutin hur jag kör en mage. För dock, jag kör mage lite olika, vi kan variera lite övningar. Hur jag börjar och så vidare. Och lite olika övningar per pass. Men idag är ingen mage. Jag brukar köra mage-ish varannan dag. Typ 3-4 gånger i veckan. Men ingenting idag, axlar, biceps, vi är klara. Det jag kommer att avsluta med dock nu är 150 kalorier på löpbandet efter. Varför gör jag det där? När jag kör 150 kalorier på löpbandet innan, jag blir svettig, varm i kroppen, jag får bättre kontakt
i den muskelgruppen jag ska träna när jag tränar. Många kan säga och tycka att det här är fel och säga att men du kommer bli så jävla trött efter 150 kilo och bränt så du kommer inte orka köra det passen. Det är bullshit, jag säger det är skitbra. För mig är det fett bra, jag digger det som fan, jag kör alltid. Varför jag körde efter är för att det är bara, det känns så jävla skönt för kroppen på något sätt och liksom det här avslutar jag med. Och sen är det också mycket för att jag bränner 150 kalorier innan och efter. Det är 300 kalorier jag bränner. Plus att jag bränner kalorier av styrketräning under passet. Så det blir väldigt mycket. Det gör i sin tur att man håller sig i bättre form. Jag äter liksom, jag har mina dagar. Jag käkar liksom grisigt på sommaren och så vidare. Jag har käkat jävla grisen nu och så vidare. Men jag har ändå hållit i formen relativt bra. Och det är för att jag håller igång med konditionen mycket. Och jag tror det är fett viktig grej. Jag digger det som fan, jag kommer fortsätta köra med det. Så är det bara. Nu är fan dags för lite flex. Let's fucking go. All right, då är vi klara med passet. Jag är fett nöjd, bryter flex i slutet. Det tillhör, man ska flexa. Nej men alltså, summan av allting, jag är nöjd för idag. Och idag körde jag de övningarna som jag kör, som jag har i min gym-e-bok, i mitt gymschema. Och för er som inte vet det så har jag släppt en träningsbok, en gym-e-bok som man kan köpa liksom online och läsa allt online. Du kan ha det i telefonen eller i datorn och du bestämmer själv. Köper du en gång så har du för alltid. Och det har varit positiv feedback så in i, typ alltså egentligen bara bra feedback på det. Folk som har kört och säger att deras pass har blivit dunder, vilket är sjukt kul att höra. Jag har fått fett mycket förfrågningar under åren, hur jag tränar, vad jag kör för träningssplit och så vidare. Och det jag kör är lite annorlunda än vad de flesta kör på gymmet. Jag tycker det här fungerar allra bäst för mig och det är det sättet jag liksom har märkt att jag bygger mest massa på det. Det är inte det mest optimala sättet kanske om du vill bygga styrka, men för att bygga massan och volymen som jag tränar för så är det absolut bästa, tycker jag personligen det är. Och just nu kör också en jävligt fet rabatt på gymmetboken, vetofitness.se. Den är länkad högst upp i beskrivningen. In där och kika, 189 kronor, du har den för alltid. Det är dock ingen kost inräknat i det. Det är bara träningsschema, andra tips och tricks, hur jag tänker kring min träning och så vidare. Jag är faktiskt inte nöjd med den, jag tycker det är fett nice. Och jag har jobbat väldigt mycket med den och nu är den äntligen släppt snart ut i några veckor. Kika gärna in om du vill, nu ska jag hem och käka. Käka cleant, nu vart det börjar idag. Man kan inte bara käka gris hela tiden, måste hålla lite cleant också. För att försöka hålla sig i shape helt enkelt. Så nu märker jag att jag knappt kan snacka, jag mumlar och kingar och plångar hela tiden. Nu rullar vi hem, signing out, picka, tricka. Let's fucking go.